kan jag faktiskt räkna igenom och se om jag får med, man kommer upp i 47 stycken delstater utan några fyra bokstäver. För i så fall är det ju tre. Det är ju tre åtminstone. Ohio, Iowa och Utah, det kan vi vara överens om. Men är det någon mer? Maine, New Hampshire, Vermont, Pennsylvania, Rhode Island, Connecticut, New York, New Jersey, Delaware, Maryland, Virginia, West Virginia, Kentucky, North Carolina, South Carolina, Georgia, Florida, Alabama, Mississippi, Louisiana, Arkansas, Missouri, Tennessee, Kansas, Oklahoma, Indiana, Illinois, Michigan, Wisconsin, Minnesota, North Dakota, South Dakota, Nebraska, Colorado, Texas, Arizona, New Mexico, Nevada, Idaho, Wyoming, Montana, Washington, Oregon, Kalifornien. Då har vi 45. Och sen har vi Hawaii och så har vi Alaska. Då har vi 47 delstater som inte har fyra bokstäver. Det finns 50 delstater i USA. Då måste alternativ B vara rätt. 3. Så jag säger B, 3. Det är mitt svar. Har du bestämt dig för det? Jag har bestämt mig för det. Och tänk klart. Ja. Iowa, Utah, Ohio. Det är de tre delstater i USA som har fyra bokstäver och du har 350 000 kronor. Mycket imponerande! Vilken kille! Oj, oj, oj!